vad fan? Alltså jag undrade vad i helvete det var för någonting. Alltså det regnar ju. Det regnar konstant. Och jag tänkte att vad fan haglar det också. Men sen gick ut på balkongen och det kändes som att jag gick på typ sten. Tänk att du går barfota på sten. Exakt den känslan fick jag. Och jag tänkte vad fan, det här är inte hagel. Hur fan kan det regna is? Alltså det var sån här iskul, alltså små runda iskulor eller kristallkulor, och det är fan maj, alltså första maj. Alltså jag har aldrig, what the fuck? Är det någon som kan förklara alltså det här med att det regnar is eller iskulor? Är det någon som vet som kan det här med regn? Jag måste fan gå ut och kolla igen här. Det här. Okej, det här är is. Hur fan kan det regna is? Den här kulan. Det är is. Ja. Alltså hur fan kan det regna is? Alltså iskulor i maj. Alltså jag har aldrig... Alltså, finns det någon som kan något om det här med regn och is? Jag måste fan kolla upp det här, alltså, för jag är helt jävla confused. Det verkar som att det är på väg att bli uppehåll. Och jag hoppas att det håller i sig, för att jag måste fan handla mat. Det här var ju en ganska onödig video, men vad fan, jag lägger upp den på min andra kanal. Jag hoppas att ni hade en fin Valborg. Det hade inte jag. Jag satt hemma och kollade på RedTube eller på YouTube och ja, hade lite ensam tid. Men hur som helst, kolla i gott. Ni får ha det så bra, så hörs vi. Hej då.